Laksra. Sånn er folk ut på, så langt ut på bygda. Din tøv, du sier nu vel det. Tøv, det kan jo være selv. Jeg ser du sitter og plukker nøtter. Ja, må jo ha mat I vinter. Ja, det noe mat I de som passer at dere blir mett? Ja, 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 de fulle av mat. Og du trenger de hjem til heimhuset og så? Ja, gjør det. Ja. Vi må jo ha mat. Jeg skal nå fortsette, jeg fjerner til fjells. Ja, ja, god tur. Ha det. Ha det. Kvällsro. Det är fria. Det är fria. Hur ser han ut? Han är vacker och vänlig. Jag tror du ska bara se han ska gå för det är inte det ser. Yeah.
Did you put the booster? No. Try again. Du kan ikke ta meg, superrask, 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 superrask. Åh, jeg har vært litt frekk. Slapper litt. En så stor att det är en elefant in i, det är en löve, det är till och med en diger giraff in i och jag får det med mig hem. Du, pappa, så ser du att du snackar elefant. Ja, det är helt där på. Mm.